Här på Lovön i Östra Mälaren byggs en del av ett stort infrastrukturprojekt som ska bilda E4:ans nya förbifart runt Stockholm. Urberget sprängs bort för att göra plats för framtidens vägnät. Men mitt i allt arbete döljer sig ett kretslopp som kan vara svårt att märka vid en snabb blick. Ett kretslopp där Baltic Offshore har tagit ett koncept där rivningsmassor från ett stort infrastrukturprojekt används för att möjliggöra ett helt annat. Och inte nog med det. På köpet skapas dessutom en ny biologisk mångfald och en plats där växter och djurliv frodas. Men vi tar det från början. Ombord på kabelfartyget CS Pleijel arbetas det för fullt. Det vi gör nu, det är att framtidssäkra Sveriges elförsörjning. Och det är bland annat här då Stockholms strömprojektet att vi installerar 9 stycken kraftkablar 420 kV. Men en kabel på sjöbotten utsätts för många risker och nötningar. Något som kan bli kostsamt om den går sönder. När den installerar då så ligger den oskyddad och den kan vara utsatt för risker. Som kan till exempel vara ankring, det kan vara dumpning och vid landfästen erodering. I början av projektet övervägde vi olika alternativ för att kunna skydda kabeln. Och i och med att Mälaren är en dricksvattentäkt så är det också hårt reglerat vad man får använda för material. Och efter efterforskning så kom vi fram till att tvättad sten är det bästa alternativet och mest hållbara. Nu återstod bara att hitta en samarbetspartner som kunde klara av att hantera den enorma mängden sten som behövdes. Stenen i sig var inga problem tack vare en stor tillförsel av utsprängt berg. Tillbaka på Lovön kan vi se den bortsprängda stenen fraktas på ett 1,7 km långt transportband. 1000 ton i timmen lastas på båtar för transport till en anläggning på Löten. Och det är här som Baltic Offshore har hittat en partner i handen som har både erfarenheten och resurserna som krävs för att hantera den mängden sten som behövs för projektet. Och på Löten finns dessutom en hamn som är kapabel att ta emot ett fartyg som Pleijel, vilket innebär att lastbilstransporter inte behövs. Här tar vi emot förbifartsberg från ett infrastrukturprojekt här i Stockholm. Fartygen lastar av direkt in i vår processanläggning där vår tvätt- och sorteringssikt. Och genom den processen kan vi återvinna det här berget och skapa cirkulära materialflöden. I anläggningen på Löten tar alltså Jehander hand om berget. Att lägga stenarna direkt i Mälaren skulle inte vara bra för den biologiska balansen i sjön. Det här berget, när det kommer till oss, har mycket kväve på sig eftersom att man använder kväve vid sprängning. Och det gör att vi måste tvätta det innan vi kan återanvända det som en ny produkt. Tvättningen sker även den på anläggningen. Och resultatet är både ren sten och otroligt näringsrikt tvättvatten som ger en biologisk bonus. Så när det har tvättats så har det blivit rent. Men då får vi som ett spillvatten från den här tvättprocessen istället. Och det här spillvattnet vill vi ta hand om för vi vill inte släppa ut det direkt i Mälaren. Eftersom att kväve det är ett näringsämne som kan bidra till övergödning och algblomning. Så det vill vi förhindra. Så därför så har vi anlagt de här våtmarkerna som är miljövänliga och helt naturliga. Och att som en bonus så bidrar vi också till en biologisk mångfald eftersom att de här våtmarkerna är väldigt uppskattade av väldigt många arter. Det återvunna berget paketerar vi i specialtillverkade säckar som sen ska användas i ett nytt infrastrukturprojekt där vi förankrar en högspänningskabel på Mälarens botten. Det är väldigt viktigt att säckarna hamnar på rätt position. Och för att kunna göra det så har vi ju vårt arbetsfartyg CS Pleijel som är ett väldigt avancerat arbetsfartyg med väldigt bra positioneringsförmåga. Och tillsammans med det så har vi också undervattenspositionering och en undervattensrobot ROV som stöd när vi sänker säckarna. Och även ett läggprogram och anpassad kran för operationen. Antal stensäckar som vi installerar i det här projektet är ungefär 7200. Varje säck landar där den ska med centimeternoggrannhet. Genom att utnyttja bergmassor från ett vägbygge och tunnelsprängning kan Baltic Offshore och Jehander tillsammans säkra framtidens el för Stockholmsborna.
just det här med att använda en restprodukt från ett tunnelprojekt och sen återanvända det i ett annat kabelprojekt är ett unikt kretslopp.